Hello. Är det någon stor scen av något slag? Guld! Jag vet inte vad de har för uppträdande här. Det måste vara någonting på kvällarna. Kanske på eftermiddag. Vad har de för något här? Gamla saker. Jag tror att vi är riktiga. Ja, kanske varit i bruk en gång i tiden i alla fall. 就過很快到達公園站到最後什麼都沒看到啊。你過年過了。沒。沒。不用。我看到了。啊。這是。哎呀,我的天啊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 。
Det här är sevärdheten som man ska se här i Zhuhai. Den där lilla havsfiguren där. Eller den fiskande flickan som den heter. Så jag kan zooma lite. Långt där borta i hörnet, någonstans bakom kröken, ligger Macau. Och här har vi mot Zhuhai-hållet här. Med alla skyskrapor. Där borta är sandstranden. Och det verkar ju inte vara så mycket folk som är ute och badar. Den här gröna här som folk står och fotar sig vid, det är där de brukar ha. Ja, jag vet inte var det står, men den är populär att fota i alla fall. Det är ett lilla poolområde på hotellet. Linus och Jingle håller på och badar.